Samsung har presenterat tre nya mobiler som de flesta av er kanske säkert redan vet om. Men jag tänkte att vi i dagens avsnitt går igenom skillnaden mellan dem, priset och kanske vilken som är mest prisvärd. Det är alltid kul när Samsung presenterar nya mobiler. De är oftast liksom i toppklass i världen när det kommer till bredvid Apple. Huawei har jag även kommit på senare tid. Men det är de som brukar stå liksom i topp tre placeringen där. Så tre modeller som sagt. Galaxy S10e som är budgetmodellen inom parentes. Det är fortfarande en väldigt dyr mobil. Men det är den billigaste varianten av dem de presenterade nu här i början av året. Förra veckan. Sen vanliga Galaxy S10-modellen som är då mellan mobilen mellan S10 Plus och S10e. Som har nästan exakt likadant funktionalitet som S10 Plus. Men det saknar dock lite där. Och S10 Plus som är den bästa eller den största och den med flest funktioner i sig. Vi scrollar ner kanske lite och kollar mer på vad exakt det är de här mobilerna har blivit uppdaterade från S9-modellen. Men om vi kollar direkt här så har de ju det man märker på en gång är i skärmen. Att det är en utskärning nu. Direkt liksom i skärmen för kamerorna. Tidigare så har ju Samsung haft en sån här liten tjockare ram på ovansidan. Där de har rymt alla sensorer, kameror och så vidare. Men nu har de alltså i skärmen skurit ut. På S10 Plusen, den har ju två frontkameror. S10an har en enkel. Så det är det som liksom skiljer dem åt. Även då S10e har en enkel utskärning. Så det kan man se på en gång om det är en S10 Plus eller S10 bara. Så ser man det på hålet där framme. De har också den här att den skärmen sträcker sig på sidan. Det har inte S10e-modellen. Den är liksom helt platt. Så det är också någonting man kan se skillnad på dem där. Jag tycker om den här designen. Det ser väldigt fräsch ut. Kommer nog inte störa sig jättemycket när man kollar på film eller spelar spel på mobilen. Utan jag tror det är någonting man vänjer sig ganska snabbt. Dock har jag då märkt att det är många som inte gillar den här designen. Utan att de hellre ser kanske någon annan lösning på att få kameran och ändå ha liksom den här stora skärmytan. Men jag tycker det ser väldigt fräsch ut. Lite synd dock bara att de fortfarande har en ganska tjock kant på botten här. Utan det hade varit väldigt gott att se att den hade fortsatt ända ner där. Men det verkar vara en väldigt bra skärm i alla fall. De har tagit fram. Också en ny grej som finns på S10 och S10 Plus. Alltså inte S10e-modellen, men de två andra har det. Alltså en sån här ultrasonic fingeravtrycksläsare. Och den är i, alltså under skärmen. Så det är inget man läser på baksidan eller sidan, utan den sitter här under. Man lägger bara fingret på. Och så blir det sån här ultraljudspuls. Gissar jag på, osäker på terminologin här, men den ska tydligen funka bättre än optiska då den är snabbare också. Så det ska bli intressant att testa hur det fungerar. Som sagt, bara tillgänglig på S10 och S10 Plusen. Här ser vi dem sida vid sida. Så kan vi se då direkt att S10e har en 5,8-tumsskärm. S10 en 6,1-tums och Galaxy S10 Plus har en 6,4-tums. Det skiljer, det är liksom ett snäpp upp från varje, lite så liknande. Här ser vi då även S10e att den skärmen på den inte sträcker sig ut och neråt på sidan som det gör för S10 och S10 Plusen där. Så liknar lite iPhone 10 i den bilden här framme i alla fall. Men så ser vi också här att den enkla utskärningen för S10e och S10 med kameran medan S10 Plusen har en dubbel frontkamera setup där. Vi kommer kolla mer på de här olika färgerna sen också. Men det som också är bra att kameran har förbättrats. Vi ska se sen om vi får en bild också på baksidan. Men det kommer nog lite senare. Först kan vi gå igenom den här trådlösa laddningen som är nytt för de här. Nämligen att man kan ladda produkter genom att lägga dem på sin mobil. Så till exempel här om man har en smartwatch som sörjer och trådlös laddning. Så kan man lägga den på SD-en då. Och ladda den därmed. Den har ju även stöd för att självladdas då i sån här fast charging. Här ser vi då också att Samsung har presenterat en ny sån här laddningsplatta som tydligen ska stödja snabbladdningen för mobilerna och även deras andra produkter. Så liknande lite Apples laddplatta som aldrig har kommit ut. En eller kanske år, men
Ändå intressant att Samsung också väljer att köra på den här dubbelspåret där man kan ladda flera enheter samtidigt på samma platta. Här ser vi då lite mera skillnader mellan dem. Gällande färger så har de samma val, alltså en sån här Prism White, svart och även en grön färgvariant. S10 Plusen dock skiljer sig lite genom att den också har en keramisk svart färg och inte finns i grön, verkar den göra. Skärmstorleken har vi redan gått igenom, och den här edge-displayen, att S10 har bara en vanlig plattare. Också på fingeravtrycksläsaren så är S10e har bara sån här kapacitiv på sidan. Alltså den har inte en under skärmen, utan den på högra sidan så är det likt Sonys varianter att man låser upp. S10 Plusen har ju då två selfie-kameror där framme på framsidan. Det skiljer sig också på baksidan, där S10 och S10 Plus har tre kameror. Det är då telefoto, vidvinkel och ultravidvinkel, medan då S10e saknar ultravidvinkel. Men det är den jag är väldigt taggad på att se hur det kommer bli med ultravidvinkel. Just att man får mer med mer i bilden när man fotar. Batterikapaciteten skiljer sig också. Vi ser då att S10 Plusen har 4100 mAh. Ganska mycket mindre på S10 som bara har 3400 och S10e på 3100. Vi hoppar vidare och kollar lite mer på designen, så ska vi se mer hur Samsung har tänkt där. De är fortfarande väldigt lika tidigare årsmodeller som S9. Just om man kollar på själva chassit runt omkring och även liksom kameralayouten på baksidan, förutom att den är extra kamera nu, så är den fortfarande väldigt lik. S10e här ser vi då själva powerknappen på sidan, som också då har en sån här kapacitiv fingeravtrycksläsare. Tidigare har ju Samsung haft på baksidan, men nu verkar man ha flyttat från det spåret, vilket jag ser som positivt, då man alltid oftast kan nå den på sidan. Till skillnad från om den ligger på bordet så går det inte att nå på baksidan. Men det är fortfarande väldigt snygga mobiler. Häftigt med att skärmen nu tar upp så pass mycket utrymme på framsidan. Jag ser fram emot när vi får mobiler som liksom där är heltäckande verkligen. Det kanske kommer nästa år, vi får se. Men det är också tydligen väldigt, skärmen blir uppdaterad. Och den har även speciellt HDR-stöd nu, vilket har blivit ännu bättre. Och enligt många som har tittat på mobilen redan, så är det tydligen en av de bästa skärmarna som finns ute just nu på marknaden. Väldigt ljusstark ska den också vara, så funkar perfekt och ute i solljus och så vidare. Här kan vi då kolla mer på själva färgerna och deras nya färg för året. De brukar alltid liksom ha ny färg för varje årsmodell. Så har vi den här Prism White. Ser väldigt stilig ut, och det verkar vara sån här en färg med lite djup i, som alltså ändrar sig beroende på vinklar och ljus den får på sig. Vi ser lite här röd-rosaktig mot blå till vit och så vidare. Så det är kanske, den ser väldigt cool ut. Sen har vi också då Prism Black och keramisk svart, som endast verkar finnas på S10 Plus-modellen då. Här har vi då den gröna färgen som bara finns för S10e och S10. Jag föredrar nästan den här nya vita färgen. Det ser väldigt fram ut. Här ser vi då även kamerasetappen på baksidan för S10. Med tre stycken kameror där, blixten, och även fortfarande har den en pulsmätare där bak, vilket är bra. S10e har bara två kameror som sagt, ser lite annorlunda ut. Lite fulare design här med kamera tycker jag. S10 hade ändå liksom en svart, medan man har någon slags gråaktig ton där kamerorna sitter, vilket ser lite billigare och inte så bra ut enligt min åsikt. Men på baksidan har vi även materialet de har valt, så keramik för S10 Plusen där och en glas för de andra varianterna, vilket är bra. Det stödjer liksom trådlös laddning och alltihopa sånt. Just med tanke på upplösning så ser vi här att den högsta pixeldensiteten uppnår Galaxy S10 på 550 ppi. Vi har S10 Plusen på 522 pixels per inch alltså, och S10e med en ganska mycket lägre upplösning på 438 ppi. Så helt klart är ju någon S10 eller S10 Plusen om man vill ha liksom den bästa möjliga skärmen av de här. Så det är bra att även det är så pass hög upplösning på dem. Här ser vi lite mer vad som ingår i förpackningen. Så det hänger med som vanligt sådana laddare, simkortsnål, en USB-adapter, och även i år har de valt att inkludera sådana AKG-headset. Låter väldigt bra, men det är liksom, ja,
Det är helt okej. Och bra att Samsung fortfarande har det här 3,5 mm uttaget. De har inte tagit bort det ännu alltså, vilket jag ser väldigt positivt för. Vi hoppar vidare till kamerorna och pratar lite mer om dem och ska se mer vad som skiljer modellerna åt på den fronten då. S10 plusen hade ju då extra på framsidan där för att få lite mer djup kamera också, så man kan få sån live focus tydligen. Så helt klart, om ni vill ha en bra selfie-mobil så är det nog S10 plusen kanske som har bland de bästa kamerorna där uppe just nu. Men det ska tydligen också fota väldigt bra med så här olika skarpa foton i dagsljus, och även då när det är mörkt ute så ska det tydligen funka väldigt bra och fånga upp mycket då ljus. Så tre kameror, här kan vi se lite mera skillnader på hur det blir. Det är den här just ultravidvinkeln jag ser fram emot mest att testa, då man får med så pass mycket. Så här är tydligen hur man kanske hade innan med en vidvinkel bara. Och just den här ultravidvinkeln så ser vi hur mycket mer man får plats i bilden. Och det ska inte bli sån här fisheye-effekt som typ GoPro-kameran här, utan det ska genom mjukvara då ställas så att foto ändå ser normalt ut och inte förvrängt. Och sen telefoto också på S10 och S10 plusen då, så man får optisk zoom gånger 2, liknande som finns på iPhone då. Men ultravidvinkeln, väldigt häftigt. Vi ser här hur mycket mer man får med också kanske. Ni får gärna kommentera vad ni tycker är den bästa funktionen med nya Samsung Galaxy S10-modellerna. Men frontkamerorna kommer inte att prata så jättemycket om. Men det går i alla fall bland annat att spela in i 4K Ultra HD. Och även då konstnärliga selfies som de kallar det, med live focus. Och dual frontkamera finns endast på Galaxy S10 Plus. Medan S10 och S10 har en enkel frontkamera. Så verkar vara en väldigt bra mobil även på kamerasidan på framsidan. Vi kan gå kanske mera och kolla på, vi ska se prestandan på mobilen. Från 8 GB i RAM upp till 12 GB. Så det kommer ju kosta beroende på vilken modell man väljer. Det finns lite olika med lagringskapacitet och även då RAM-minnen som skiljer sig åt. Här ser vi lite mera hur de förbättringar från förra årets modeller. Så upp till 29% snabbare CPU, upp till 37% snabbare grafik där och även upp till 12 GB i RAM-minne. Och sen är det ju då också här lagringen. Så den bästa modellen, den som har störst lagringsutrymme, kan man ha 1 TB. Och sen har den också micro SD-kort, alltså stöd för det. Upp till 512 GB på det kortet. Så totalt så kan man ha 1,5 TB lagringsutrymme, vilket är väldigt mycket liksom på att ha på sin mobil. Även en dual SIM har de, så att man kan ha 2 SIM-kort i. Kanske jobbnummer och privata nummer i samma mobil. Funkar bra det. Men har de också förbättrat hastigheten på den här wifi och LTE. Det kommer också en sån här 5G-variant som stöds. Som då kommer kosta lite mera. De verkar fortfarande köra med de här stereo-högtalarna. Bra om man kollar på film eller serie och så vidare på sin mobil. Så är det, verkar det vara bra ljud till det. Innan vi avslutar videon så ska vi gå igenom priset också. Men om man förbokar eller förköper S10 eller S10 Plus nu, så hänger det även med såna här Galaxy Buds som är trådlösa hörlurar. Samsungs motsvarighet till AirPodsen, som till exempel funkar också väldigt liknande. Med enkel parning och så vidare. Dock så är det de sådana som liksom man sticker in örat, till skillnad från Apple som liksom bara vilar örat. Men priset, vi börjar med Galaxy S10e som är den billigaste varianten, 8 500 kronor. Väldigt dyr fortfarande. Så då förlorar man också liksom den här extra kameran på baksidan. Man får inte en fingertrycksavläsare under skärmen, utan den sitter på sidan. Enkel frontkamera setup, samma som S10 där. Och den här tråkiga, lite tråkiga designen där inte skärmen sträcker sig på sidan. Och även på baksidan så skiljer det sig åt. När man har den här gråa, tråkiga färgen där. Ser lite tjockare och klumpigare ut på något sätt då. Så den kommer nog jag inte köpa. Men om man vill ha en billig, den billigaste S10-modellen, så är det den man ska välja. Sen har vi då Galaxy S10 som kostar 1500 mer. Alltså 10 000 kronor. Då får man den här extra ultravidvinkelkameran på baksidan. Man får då fingeravtrycksläsare under skärmen. Annars är de väldigt lika i specsen då gällande liksom
grafik och prestanda och så vidare. Så det är främst de grejerna som skiljer dem åt. Och även den här snygga skärmen. Väldigt fräsch mobil. Om jag skulle välja någon av de här modellerna så skulle jag då välja S10. Just på grund av att den ser så pass snyggare ut i designen. Och även den här ultravidvinkelskameran. S10 plusen. Det som man får extra då. Det är ju att den är större skärmen. Även att den här, man får en extra frontkamera. Större batteri. Så det är lite, man får lite mer helt enkelt. För den extra 1000-lappen. Också värt att nämna är att S10e inte har lika bra skärm som de här S10 och S10 plusen. Men mitt val, S10an, alltså mellan modellerna, rekommenderar jag att köpa. Fortfarande stor skärm. Och den har de flesta grejerna som S10 plusen har. Så absolut skulle jag köra på den. Snygg mobil. Det som har hänt i uppdatering, det är dels skärmen har blivit bättre. Extra kamera på baksidan. Den här optiska fingertjänsten under skärmen. Ja. Jag ser fram emot att testa dem. Kommentera gärna om ni kommer köpa. Så ses vi igen i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.